Ursäkta, har du lust att hjälpa mig ett ögonblick? Ja, självklart. Vad kan jag hjälpa dig med? Jag står här framför den här biljettmaskinen och fattar ingenting. Det förstår jag. Automaterna här i Zürich kan vara rätt krångliga ibland. Jag ska åka till flygplatsen. Till Zürich-kloten. Ja, precis dit. Mitt flyg går om 3 timmar. Det är lugnt. Det hinner du utan problem. Vilken biljett ska jag välja här? Först måste du skriva in destinationen på skärmen. Så jag trycker på Flughaufen här. Ja, tryck bara på symbolen med flygplanet. Jaha, nu ser jag. Nu visar maskinen massa olika priser. Vill du ha en enkelbiljett eller ett dagskort? Bara en enkel tack. Jag ska inte tillbaka idag. Då väljer du Einzelbiljett. Okej, det har jag gjort. Ska jag åka första eller andra klass? Andra klass är väldigt bra i Schweiz och billigare. Då kör vi på det. Jag tar andra klass. Har du ett halvtaxkort? Nej, vad är det för något? Det är ett rabattkort för tågen. Om du inte har det väljer du vollpris. Okej, jag trycker på fullpris. Nu står det 13 frank och 80 rappen. Det är det rätta priset för en resa till flygplatsen. Kan jag betala med mitt kreditkort här? Japp, det är bara att sticka in kortet i springan där nere. Det funkar. Nu skriver maskinen ut biljetten. Snyggt! Glöm inte växel om du hade betalat kontant. Jag tog det på kortet, så det är lugnt. Kanon! Nu har du din biljett. Tack snälla för hjälpen. Vilket spår går tåget ifrån? Du kan ta nästan vilket tåg som helst som går i den riktningen. Hur vet jag vilket som går till flygplatsen? Kolla på den stora blå tavlan där uppe. Det var väldigt många tåg där. Leta efter ordet Flughaufen eller en liten flygplansikon. Där ser jag det. Spår 31. Det är i källarvåningen. Du måste ta rulltrappan ner. Är det långt härifrån? Nej, bara 2 minuter till fots. Går tågen ofta? Ja, det går ett tåg var 10:e eller var 15:e minut. Det är ju riktigt smidigt. Själva resan tar också bara ungefär 10 minuter. Så snabbt. Vad bra. Ja, tågstationen på flygplatsen ligger precis under terminalen. Måste man gå långt därifrån? Nej, du åker bara upp så är du vid incheckningen. Du har verkligen koll. Bor du här i Zürich? Ja, jag jobbar här i närheten av centralstationen. Zürich är en väldigt vacker stad, men dyr. Det stämmer. Schweiz är generellt sett inte billigt. Men tågen går i alla fall i tid, eller hur? Oftast ja. Vi är stolta över vår punktlighet. I mitt hemland är det tyvärr lite annorlunda. Här behöver du inte oroa dig. Bra. Jag har en fråga till om biljetten. Ja, vadå? Måste jag stämpla biljetten någonstans? Nej, biljetten från automaten gäller direkt. Så ingen stämpling behövs? Nej, det är bara att hoppa på tåget. Perfekt. Tack för ditt tålamod. Det var så lite så. Trevlig resa. Tack detsamma. Ha en fin dag. Hej då och trevlig flygresa. Hej då. Don't forget to use our website langfad.xyz, where you can get essential words and phrases, an Anki deck, and a PDF file based on this lesson. The link is in the video description. God dag. Passen tack. God dag. Här är mina dokument och min fruas pass. Tack så mycket. Varifrån kommer ni just nu? Vi kommer från Polen. Vi körde därifrån i morse. Och vad är målet med er resa? Vi ska till Tyskland, till Berlin. Reser ni privat eller i tjänsten? Vi är på semester. Vi ska turista i staden. Hur länge tänker ni stanna i Tyskland? Vi har bokat hotell för 2 veckor. Har ni bokningsbekräftelsen med er? Ja, ett ögonblick. Jag ska bara leta fram den i väskan. Ta god tid på dig. Här är dokumentet från hotellet i Berlin. Tack. Det ser bra ut. Vem äger den här bilen? Det är min bil. Den är registrerad i mitt namn. Har ni bilhandlingarna och försäkringsbeviset med er? Ja, här är registreringsbeviset och det gröna kortet. Tack så mycket. Var vänlig och öppna bakluckan nu. Självklart. Jag går ur och öppnar den åt dig. Vad har ni i de här 2 stora resväskorna? Det är bara våra kläder för semestern. Har ni med er några presenter eller varor till försäljning? Nej, ingenting alls. Bara personliga tillhörigheter. Medför ni alkohol eller tobaksvaror? Jag har 2 flaskor vin som present till några vänner. Det är tillåtet.
Har ni mer än 10 000 euro i kontanter mer? Nej, så mycket pengar har vi inte. Har ni några förbjudna föremål som vapen eller droger i bilen? Nej, självklart inte. Bra. Vem är damen i passagerarsätet? Det är min fru. Kan hon vara snäll och veva ner rutan en kort stund? Ja, älskling. Kan du öppna fönstret? Tack. Allt verkar vara i ordning. Hur länge har du haft körkort? Jag har haft mitt körkort i 10 år. Är du trött? Sträckan från gränsen är lång. Visst är jag lite trött, men vi tar pauser ofta. Det är viktigt för säkerheten. I Tyskland finns ingen hastighetsbegränsning på många motorvägar. Jag vet, men jag föredrar att köra försiktigt och långsamt. Det är en bra inställning. Har ni en reflexväst i bilen? Ja, den ligger här i handskfacket. Och första hjälpen-kittet, är det fortfarande giltigt? Ja, jag kollade det för bara 2 månader sedan. Jättebra. Ni verkar vara väl förberedda. Vi vill inte ha några problem. Det förstår jag. Här får ni tillbaka passen och dokumenten. Är allt okej? Får vi köra vidare? Ja, allt är korrekt. Jag önskar er en trevlig semester i Berlin. Tack så mycket. Hur är vädret i Berlin? Vet du det? Igår var det soligt, men idag ska det visst regna. Vad synd. Men vi har paraplyer med oss. Då är det inga problem. Berlin är fint även när det regnar. Det hoppas vi också. Tack för ditt vänliga bemötande. För all del. Kör försiktigt och ta hand om er. Tack så mycket. Hej då. Hej då. Hej, god dag. Det är min första dag här idag. Hej! Välkommen till vårt coworking space. Tack. Jag heter Thomas. Jag har bokat ett skrivbord online. Trevligt att träffas, Thomas. Jag är Julia, community manager här. Detsamma, Julia. Kan du visa mig hur allt funkar här? Jättegärna. Först ska jag visa dig din arbetsplats. Det vore kanon. Jag behöver en lugn plats. Ditt bord står längst bak i den blå zonen. Där är det väldigt tyst. Perfekt. Finns det stabilt wifi här också? Ja, självklart. Lösenordet står på den lilla tavlan på väggen. Jag ser det. Det var ett ganska långt lösenord. Ja, men det är väldigt säkert. Vi har höghastighetsinternet här. Det är viktigt för mitt jobb. Jag har massor av videomöten. För telefonsamtal har vi speciella bås. Får jag inte prata i telefon vid mitt skrivbord? Korta samtal är okej, men för långa möten är båsen bättre. Det fattar jag. På så sätt stör jag inte de andra. Precis. Vi är noga med att ha en lugn arbetsmiljö här. Var hittar jag köket? Jag behöver alltid kaffe på morgonen. Häng med, jag visar dig. Det ligger precis runt hörnet. Oj, köket är ju jättemodernt och stort. Vi har kaffemaskin, vattenkokare och mikrovågsugn. Kostar kaffet extra? Nej, kaffe och te är gratis för alla medlemmar. Vilken bra service. Finns det mjölk i kylen också? Ja, vi har vanlig mjölk och även havremjölk. Kanon. Jag dricker gärna havremjölk. Får jag ha min mat i kylen? Ja, men var snäll och skriv ditt namn på dina grejer. Det ska jag göra. Var kan jag skriva ut dokument? Skrivaren står där borta bredvid receptionen. Behöver jag något speciellt program på min laptop för det? Du kan bara skicka ditt dokument via mail direkt till skrivaren. Det låter ju enkelt. Vad är adressen till skrivaren? Adressen står på en dekal direkt på maskinen. Okej, det hittar jag säkert. Har ni en skanner också? Ja, skrivaren kan både skanna och digitalisera dokument. Strålande. Och vad gör jag om jag behöver hjälp med tekniken? Du kan fråga mig när som helst, eller min kollega Marcus. Är Marcus också alltid här? Han är oftast här mellan 9 och 17. Bra att veta. Vilka öppettider har ni egentligen? Med din kod kan du komma in dygnet runt, 7 dagar i veckan. Det är väldigt praktiskt. Jag jobbar ibland sent på kvällen. Många här utnyttjar möjligheten att sitta här på helgerna också. Finns det något ställe här där man kan koppla av? Ja, vi har en tackterrass med en fantastisk utsikt. Det låter helt underbart. Får man röka där? Bara i det markerade hörnet på terrassen. Inne i byggnaden är rökning förbjuden. Det är lugnt för min del. Jag röker ändå inte så mycket. Vi har också ett vilorum med en soffa för små pauser. Ni har verkligen tänkt på allt. Vi vill att våra gäster ska trivas här. Jag känner mig redan väldigt välkommen. Det var roligt att höra. Har du några fler frågor? Inte just nu. Jag sätter igång och jobbar lite. Lycka till med jobbet idag, Thomas. Tack Julia. Vi ses i köket senare.
Vi ses. Ha en bra första arbetsdag. Tack, det ska jag ha. Hej då. Hej då! God dag, fru Mayer. Vad roligt att du kunde komma idag. God dag, herr Schneider. Tack så mycket för inbjudan. Slå dig ner, är du snäll. Vill du ha ett glas vatten? Ja, gärna. Det var omtänksamt. Vi letar alltså efter en ny barnvakt till våra 2 barn. Jag läste det i er annons. Hur gamla är barnen? Min son heter Lukas och är 5 år gammal. Och hur gammalt är det andra barnet? Min dotter heter Sofie och är 3 år. Det är en härlig ålder. Berätta gärna lite mer om dem. Lukas gillar att leka med bilar och Sofie älskar att måla. Vad kul. Jag tycker också mycket om att måla med barn. Har du erfarenhet av att jobba som barnvakt sedan tidigare? Ja, jag har jobbat som barnvakt i 3 år nu. Hur många familjer har du jobbat hos? Jag har jobbat hos 2 familjer i min hemstad. Varför vill du ha det här jobbet hos just oss? Jag tycker väldigt mycket om barn och gillar att umgås med dem. Det är jätteviktigt för oss. Vad brukar du göra med barnen? Vi går ofta till lekparken eller läser sagor. Sofie älskar sagor. Kan du laga enklare mat också? Ja, jag kan koka pasta eller göra nyttiga mackor. Det räcker gott och väl. Barnen äter gärna frukt och grönt. Vad bra. Jag är noga med att de får i sig nyttig mat. Hur ser ditt schema ut? När kan du jobba? Jag är oftast ledig på eftermiddagarna från klockan 15. Det passar perfekt med våra arbetstider. Och hur ser det ut på helgerna? Ibland behöver vi hjälp på lördagskvällar också. Skulle det funka? Ja, på lördagskvällar är jag flexibel. Vad hade du tänkt dig i timlön? Jag tänkte mig 15 euro i timmen. Är det okej för er? Ja, det tycker vi är ett rimligt pris. Bor ni här i närheten eller långt bort? Vi bor precis mitt emot den stora stadsparken. Kanon. Då kan jag gå dit och promenera med barnen. Precis. Det brukar vi också göra. Har du några frågor till mig? Ja, har barnen några allerginer? Nej, de är friska och har inga allergier. Det var skönt att höra. Har du bil eller åker du buss hit? Jag åker buss. Hållplatsen ligger nästan precis utanför dörren. Det stämmer. Kommunikationerna här är verkligen jättebra. När tänker ni bestämma vem som får jobbet? Vi ska prata med en person till och så ringer vi dig imorgon. Det låter bra. Då väntar jag på ert samtal. Tack för ett trevligt samtal idag. Tack själv. Ha en fortsatt fin dag, herr Schneider. Hej då, fru Mayer. Vi hörs. Hej då. Hej, herr Rossi. Kan jag hjälpa dig lite snabbt? Hej, fru Weber. Ja, gärna. Jag är lite förvirrad. Gäller det soptunnorna här på gården? Precis. I mitt land är systemet helt annorlunda. Ingen fara. Det är svårt för alla i början. Varför är det så många olika färger? Varje färg står för en viss typ av avfall. Vad ska man till exempel slänga i den blå tunnan? I den blå tunnan slänger man bara papper och kartong. Så även gamla tidningar och reklamblad? Ja, precis. Men kartongen måste vara ren. Jag fattar. Och hur är det med den gula tunnan? Den gula tunnan är för förpackningar av plast och metall. Ska tomma yoghurtbägare också i där? Ja, men skölj gärna ur dem lite snabbt först. Och vad gör jag med konservburkar? De ska också i den gula tunnan. Okej. Papper i blått och plast i gult. Det ska jag komma ihåg. Sen har vi den bruna tunnan. Det är för matavfall. Vad exakt räknas som matavfall? Alla matrester, som fruktskal eller grönsaksrens. Får man slänga köttrester där också? Ja, det är tillåtet. Kaffesump ska också i där. Och vad är den svarta tunnan längst bort till för? Det är restavfall. Där slänger man allt som inte passar i de andra. Som blöjor eller dammsugarpåsar? Helt rätt. Men kasta för Guds skull inga batterier i restavfallet. Var ska jag göra av gamla batterier då? Batterier tar man till mataffären. Där finns det speciella behållare. Det var bra att veta. Och hur gör man med glasflaskor? För glas har vi stora containrar vid nästa gatuhörn. Måste man sortera dem efter färg där också? Ja, det finns behållare för ofärgat glas, brunt glas och grönt glas. Det här är ju en hel vetenskap. Man vänjer sig snabbt. Det är viktigt för miljön. Det har du såklart rätt i. Jag vill göra rätt för mig. Det tycker jag är mycket berömvärt av dig. Vad gör jag med gamla möbler som jag inte behöver längre? Det kallas för grovavfall.
Då får man boka en hämtning hos kommunen. Kostar det mycket pengar? Oftast är det gratis en gång om året. Tack för den utförliga förklaringen, fru Weber. Det var så lite så. Om du har fler frågor är det bara att knacka på min dörr. Det ska jag göra. Ha en fin eftermiddag. Tack detsamma. Lycka till med sorteringen. Tack, vi ses. Hej! Det var med en fin ostbutik ni har här. Hej! Välkommen till vårt mejeri. Vill du smaka på något? Ja, hemskt gärna. Jag älskar schweizisk ost. Vad roligt att höra. Vilken sort gillar du bäst? Jag gillar ostar som inte är för milda, men inte heller för starka. Men då tycker jag att du ska prova den här unga emmentalen. Den smakar jättebra. Väldigt mild och nötig. Det är en riktig klassiker. Hålen är typiska för den. Varför är det egentligen hål i osten? Det blir så under lagringen på grund av speciella bakterier. Spännande. Vad har ni mer att erbjuda? Här har jag en appenzeller. Den är betydligt smakrikare. Får jag ta en liten bit och smaka? Självklart. Här, varsågod. Men se upp, den har mycket arom. Oh ja, den är verkligen kraftig, men den smakar fantastiskt. Appenzellen behandlas med en hemlig kryddblandning. En hemlig blandning? Det låter ju intressant. Ja, ingen känner till det exakta receptet. Det är en gammal tradition. Har ni även ostar från den här regionen? Ja, den här allosten kommer direkt från fäboden där uppe. Den ser väldigt gul och fast ut. Är den gammal? Den har lagrats i 12 månader. Smaka får du se. Den här är min favorit. Den är så intensiv och krämig. Det är vår stolthet. Korna där uppe äter bara färska örter. Det märks direkt på smaken. Vad kostar ett kilo av den? 1 kilo kostar 28 frank. Det är ett rejält pris, men kvaliteten är värde. Vill du ha en bit med dig hem? Ja, jag tar gärna 300 gram av allosten. Absolut. Ska jag vakuumförpacka den åt dig? Ja tack, jag har en lång resa hem framför mig. Inga problem. Då håller sig osten fräsch länge. Säljer ni även färskt bröd till osten? Japp, vi har färskt lantbröd där borta. Då tar jag en liten limpa bröd också. Vill du prova en flaska vin från trakten också? Vilket vin passar bäst till den här allosten? Ett torrt vitt vin sitter som en smäck till den. Nej tack, idag nöjer jag mig med osten och brödet. Då så, det blir 32 frank totalt. Här är en 50-lapp. Och 18 frank tillbaka. Tack så mycket. Tack själv för den fina hjälpen och smakproverna. Det var ett nöje. Välkommen åter. Det ska jag definitivt göra. Hej då! Hej då och hoppas osten smakar. God dag, herr Schmidt. Kom in, är du snäll. God dag, doktorn. Tack så mycket. Hur mår du idag? Om jag ska vara ärlig så mår jag inte särskilt bra. Det var tråkigt att höra. Berätta lite mer. Jag känner mig väldigt trött mest hela tiden nu för tiden. Har du mycket på jobbet just nu? Ja, mitt jobb är väldigt stressigt för tillfället. Vad jobbar du med? Jag jobbar som programmerare på ett stort företag. Sitter du framför datorn hela dagarna? Ja, nästan 8 eller 9 timmar om dagen. Det är väldigt ansträngande för både ögonen och huvudet. Det stämmer. På kvällarna har jag ofta huvudvärk. Sover du ordentligt på nätterna? Nej, tyvärr inte. Jag vaknar ofta. Ligger du och tänker på jobbet på nätterna? Ja, jag tänker på projekten och alla problem. Det är ett tydligt tecken på för mycket stress. Vad kan jag göra åt det? Tränar du något efter jobbet? Nej, jag är för trött för gymmet på kvällarna. Du behöver inte träna hårt. En promenad räcker ofta långt. Brukar du själv gå på promenader? Ja, varje kväll i 30 minuter i parken. Hjälper det verkligen mot stress? Ja, frisk luft och rörelse är jätteviktigt. Jag kanske borde testa det. Äter du lunch regelbundet? Ofta äter jag bara en snabb macka vid skrivbordet. Det är inte bra. Du behöver en riktig paus. Men jag har så himla mycket att göra. Jobbet blir aldrig färdigt, men din hälsa är viktigare. Du har nog rätt i det. Dricker du mycket kaffe? Ja, det blir väl en 6-7 koppar om dagen.
Det är för mycket koffein. Det gör dig bara nervös. Jag behöver kaffet för att hålla mig vaken. Testa att dricka te eller vatten istället. Det kommer bli svårt för mig. Börja med små steg. Vad är mer viktigt för att kunna slappna av? Har du någon hobby? Något som gör dig glad? Jag gillar att lyssna på musik eller läsa en bok. Det är jättebra. Gör det lite oftare. Jag tar mig sällan tid till det. Planera in din fritid, precis som ett möte. Det var en bra idé. Jag ska skriva in det i kalendern. Vad fint. Hur känns det nu när vi har pratat lite? Lite bättre faktiskt. Det känns skönt att få prata om det. Det glädjer mig. Vi ses igen nästa vecka. Ja, jag kommer gärna tillbaka. Jag önskar dig en lugn kväll utan jobb. Tack så mycket, doktorn. Hej då. Hej då, herr Schmidt. Hej Anna, vad kul att du kunde komma. Hej Lukas, tack för inbjudan till utställningen. Gillar du tavlorna här i det första rummet? Jag vet inte riktigt, de är väldigt färgstarka. Ja, det är modern expressionism. Kolla på den där tavlan där borta. Vilken menar du? Den med de blå cirklarna? Nej, den stora tavlan med den röda fyrkanten i mitten. Jaha, jag ser den. Vad tycker du om den? Om jag ska vara ärlig så fattar jag ingenting. Varför inte? Den ser väl intressant ut? Det är ju bara en röd fyrkant på vit bakgrund. Kanske ville konstnären förmedla lugn med den. För mig ser den mest tråkig ut. Konst behöver inte alltid vara komplicerad. Det är sant, men jag föredrar nog landskapsmålningar. Landskap är klassiskt, men det här är något nytt. Vad betyder den där svarta kabeln på väggen? Jag tror att den också är en del av konstverket. En kabel? Är det verkligen konst? Ja, den symboliserar kopplingarna i vår värld. Det var en intressant tanke, men väldigt märklig. Modern konst ska ju få oss att tänka efter. Det lyckas den i alla fall med. Jag är helt förvirrad. Kolla där, den tavlan har väldigt mörka färger. Den känns lite sorglig. Tycker du inte det? Jo, målaren kanske hade en dålig dag. Skulpturen i mitten gillar jag bättre. Den av metall och glas? Ja, den glänser så fint i ljuset. Formerna är verkligen eleganta. Vem är konstnären egentligen? Han kommer från Berlin och är fortfarande väldigt ung. Han har i alla fall mycket fantasi. Vill du kika i katalogen sen? Ja, det kanske finns några förklaringar till tavlorna där. Det brukar hjälpa för att förstå syftet. Ibland är det bättre att bara titta. Precis. Alla ser vi olika saker i konsten. Vad ser du i tavlan med de bula linjerna? För mig ser det ut som en stad på natten. Åh ja, nu ser jag det också. Som en karta uppifrån. Ser du? Man måste bara ge det lite tid. Du har rätt. Man behöver tålamod för det här galleriet. Ska vi gå och ta en kaffe efteråt? Jättegärna. Då kan vi diskutera vidare. Gärna. Jag har faktiskt blivit lite hungrig. Konsten gjorde mig också hungrig. Då rör vi oss. Taget. Jag hänger på. God dag. Välkommen till vår chokladverkstad. God dag. Här doftar det helt fantastiskt av kakao. Tack så mycket. Vi tillverkar allt här på plats i huset. Det syns. Vilket enormt utbud ni har. Vill du ha något att dricka först? Eller vill du köpa praliner direkt? Jag skulle vilja beställa en kaffe först. Ja visst. Vi har espresso, cappuccino eller varm choklad. Jag tar en stor cappuccino, tack. Vill du ha socker eller kanel till? Bara lite socker, tack. Ingen kanel. Det blir bra. Och så skulle jag vilja köpa presenter till mina vänner. Vilken typ av choklad gillar dina vänner bäst? Min tjejkompis gillar mörk choklad med nötter. Då rekommenderar jag de här handgjorda pralinerna. Åh, de ser jättefina ut. Är det valnötter i dem? Det är hasselnötter och lite havssalt. Det låter perfekt. Jag tar en liten ask med sådana. Ett mycket bra val. Och vem mer letar du till? Till mina föräldrar. De älskar vit choklad. Vi har vit choklad med torkade jordgubbar. Det ser väldigt aptitretande ut. Jag tar lite av det också. Vill du ha en blandad ask eller bara en sort? Kan du blanda lite olika praliner åt mig, är du snäll? Självklart. Jag lägger i några med karamell också. Ja, karamell är alltid poppis. Det gillar alla.
Har ni praliner med marsipan också? Ja, visst, här i det här hörnet hittar du marsipan. Strålande. Jag tar 5 stycken sådana. Uppfattat. Jag slår in allt som ett paket. Vad snällt. Tack för hjälpen. Det gör jag så gärna. Besöker du Lviv ofta? Nej, det är mitt första besök i den här staden. Trivs du bra här hos oss än så länge? Ja, jättemycket. Arkitekturen är vacker och folk är trevliga. Det var roligt att höra. Lviv är känt för sitt kaffe. Det har jag märkt. Det finns mysiga kaféer överallt. Här är din cappuccino. Se upp, den är väldigt varm. Tack så mycket. Jag sätter mig vid fönstret. Där har du fin utsikt över Marknadstorget. Ja, det är ett perfekt ställe att sitta och titta på folk. Jag kommer snart med notan till bordet. Kan jag betala med kort? Ja, självklart. Vi tar alla vanliga kort. Kanon. Då ska jag njuta av mitt kaffe först. Hoppas det smakar. Tack. Chokladen ser verkligen ut som små konstverk. Vi lägger ner mycket kärlek i handverket. Det märks direkt. Tack än en gång. För all del. Vi ses vid bordet om en stund. Kolla Maria, där uppe är ingången till bergbana. Och ja, jag ser den. Behöver vi vänta länge? Nej, jag tror inte det. Det strömmar ut folk precis nu. Vad kostar en biljett för en tur? Det är jättebilligt. Vi kan bara blippa kortet. Vad smidigt. Jag älskar de här gamla vagnarna. Ja, bergbanan i Kiev är på över 100 år gammal. Det var länge det. Hoppas den är säker. Ingen fara. Den besiktigas noga varje år. Kolla, nu kommer vagnen. Ska vi gå på? Ja, kom snabbt nu. Vi vill ha en fönsterplats. Vilken tur vi har. Här framme är det helt ledigt. Perfekt. Härifrån ser man allt bäst. Nu börjar vagnen röra sig. Det går ganska långsamt. Ja, då hinner vi njuta av utsikten längre. Kolla till vänster. Är det floden Dnipro? Ja, precis. Det är Dnipro. Den är enorm, eller hur? Den ser ut som ett helt hav härifrån. Och där borta ser man stadsdelen Podil. Det är dit vi ska promenera senare, va? Precis. Där finns det massor av gamla hus och restauranger. Träden här i slutningen är så vackert gröna. På hösten blir de helt gula och röda. Det är också häftigt. Jag tycker den här turen är väldigt avkopplande. Ja, man slipper stadens brus för ett ögonblick. Kiev är verkligen en väldigt grön stad. Det säger många turister. Det finns otroligt många parker här. Vart går vi när vi kommer ner? Vi hamnar direkt vid Posttorget. Vad kan man göra på Posttorget? Vi kan promenera längs kajen eller ta en båttur. En båttur på Dnipro låter ju helt fantastiskt. Då kör vi på det. Vädret är ju perfekt för det idag. Solen skiner och det är inte för varmt. Nu är vi snart framme vid den nedre stationen. Turen var alldeles för kort enligt mig. Vi kan åka upp igen senare. Ja, det kanske vi gör till kvällen. När det är mörkt är staden jättevacker med all belysning. Bra idé, men nu kliver vi av först. Vänta tills vagnen har stannat helt. Lugnt, jag har min väska och min kamera. Då går vi ner mot floden. Jag ser verkligen fram emot den där glassen du lovade mig. Självklart. På Posttorget finns den bästa glassen. Då är jag mer än nöjd. Kom nu, dörrarna öppnas. Nu kör vi. Kiev väntar på oss. Mot vattnet.